Cuce, ecco una tigre in circa, circa. Jag heter Robert Cerisi och är organist här i församlingen. Och alldeles strax så blir det konsert. Innan dess så blir det några små informationspunkter. Den första är att det går bra att använda mobiltelefon utan ljud. Vilket egentligen är lite konstigt, för jag har tänkt att det här ska vara en tidsresa till 1793, så det ska inte vara någon elektricitet eller telefonen. Jag pratar ju i mikrofon här, så att det inte är helt tidstypiskt. Det finns nödutgångar om det skulle behövas. Det är ju en massa levande ljus här, och nödutgången är ju där ni kom, men också det hållet och eventuellt dit också. Programmet är ganska innehållsrikt, det som ni har fått i handen. Ni kanske inte ser och läser det, men ni kan ta med det. Där står det lite grann om verket som vi ska framföra. Men det står också ett felaktigt namn. Det är så att solisten har blivit sjuk, så att istället för Mia Klein så är det Elin Landemyr som sjunger allt. Väldigt förnämligt att man bara ringer in sin kollega från radiokören och så kommer den istället utklädd. Toppen! 1791 så var familjen Mozart ganska illa ute. De hade det svårt. Det fanns ganska många beställningar som Mozart höll på med. Men livet var ju väldigt tufft på den tiden. Hans fru Constanze hade fött 6 barn, varav nästan alla hade dött. De hade en pojk som var 8 år och en 3 månaders bebis. Och då fick Mozart en beställning på ett rekviem som man då länge inte har vetat vem det var som gjorde beställningen. Numera vet vi att det var en person som heter Franz von Walsegg. Och han ville ha ett rekviem att framföra på sitt slott, Stuppach. För hans unga fru hade gått bort. Hon blev bara 21. Så beställningsverket är alltså... Det blev klart så småningom, och Franz von Walsegg framförde verket på sitt slott, tror man, minst en gång. Så det är där vi befinner oss nu, på slottet Stuppach, och så att det här färdiga verket ska framföras. Det är väldigt rörande, väldigt speciellt att mitt i komponerandet av verket så dör ju Mozart. Och det är ju andra som har gjort klart ganska mycket av verket. Särskilt när man kommer till Lacrimosa-satsen som är så känd. Man vet att några kompisar till Mozart var hemma hos dem och sjöng igenom det som var färdigt på kvällen den 4 december 1791. Och sen så fortsatte Mozart att komponera under natten. Han låg i sängen och var sjuk, jättesjuk. På morgonen, han mumlade på verket och han hade hunnit skriva en del på Lacrimosa, men inte hela. Så mitt i den satsen så dör han. Så det är det som är det här verket. En döende människas sista tankar och väldigt goda människor runt omkring som hjälper till att få det klart. Så nu ska jag bara be att önska en intressant musikupplevelse och så lyssna lite på kyrkklockorna.
Thank you.
Thank you.
Thank you.